Måndag 8 april. Jag kollar ekebegard.nu och här är hon, lilla flickan som vart mamma igår för första gången. Fick ett storfäll efter Royal Dream. Men gå in på den där hemsidan och kika, ska ni få se vilka fina filmer Anders har gjort. Annars så går vi över sponsortavlan lite grann, lite snabbt här innan snabbjobbshästarna kommer. Här är våra samarbetspartner som gjorde våran takraka. Tjum, tjum, tjum. Nu är den häst i antågande, så får jag gå lite snabbare fram här. Ja. Här först kommer Love Leg som är ute på och med stora förhoppningar på V75 där. Jag har kört och tränat, hon känns fin i träningen, så jag hoppas verkligen att det var något tillfälligt bara. Här kommer Duffman som går ut på söndag på Eskilstuna. Så. Här kommer Arian Mip, fransos som tränar på någon månad till innan det är dags för några eurohämtningar. Med Big Bill Back som har fått lite nya skor på sig till dagens snabbjobb och ser fin ut tycker jag. Och här kommer en liten palt som äntligen hade tur med spårlottningen. Elvin går ut från spår 1 på V75 på lördag i Färjestad. Hoppas på ett bra resultat. Star Smasher ska in på torsdag på Eskilstuna och luftas av lite rejälare, sen blir det kval efter det. Här kommer Nine Points Lucy, hon ska också in på torsdag till Eskilstuna och gå lite snabbare. Här kommer Armani Trott, siktar på Valla den 17, gick riktigt bra sist som fyra i bronsdivisionen. Här var det snabba ryck, för här kommer Nelle Damour. Och han väntar också på något lopp.